Hejsan! Nu blir det en genomgång som handlar om att åskådliggöra i det komplexa talplanet. Vi har lite mer verktyg för det nu. Och vi börjar med att fundera över vad innebär det så att säga rent grafiskt att multiplicera ett komplext tal med i. Ja, nu har vi ju sett hur vi kan tänka i polär form när det gäller multiplikation. Då tänker vi att vi har det komplexa talet i som ju ligger här. Det talet har ju argumentet pi halva. Det har också, vet vi, absolutbeloppet 1. Så här har jag skrivit upp de ta ingående talen. z kan jag allmänt skriva som r gånger v plus i gånger sin v. Och i kan vi här då skriva som 1 gånger cosinus pi halva plus i gånger sinus pi halva. Och så vet vi att när jag multiplicerar två komplexa tal så multipliceras absolutbeloppen och r gånger 1 är ju r. Det händer således ingenting med absolutbeloppet när jag multiplicerar med i. Vinkeln, argumentet, de ska adderas så vi får här v plus pi halva. Och Vi kan slå fast att produkten har alltså en vinkel som är 90 grader större än z. 90 grader eller pi halva. Vi kan uttrycka den som så att z vrids mot urs 90 grader vid multiplikation med i. Jag kan också säga att vi får en vridning i positiv riktning, eller hur? När vi går åt det hållet med 90 grader. Då kikar vi på division med i. Och Här vet vi ju att beloppet när jag, när jag dividerar två komplexa tal så blir det täljaren dividerat med nämnaren och här har vi då r delat med 1 och det är ju fortfarande r. Med vinkeln händer ju det istället att jag ska subtrahera pi halva från v. Så Vi får v minus pi halva och det innebär att vinkeln ska alltså minska med pi halva. Och här har vi det åskådliggjort. Z vrids alltså 90 grader medurs i det här fallet. Eller vi kan säga att det är en vridning med 90 grader i negativ riktning. Vi tar ett exempel. Rita i talplanet in z2 som är detsamma som i gånger z1 som finns inritad här. Och Då vet vi att den här ska helt enkelt vridas 90 grader i positiv riktning. Hur gör jag enkelt det när jag konstruerar? Jag ser att på x-axeln så ligger den där två steg. Pilspetsen ligger två steg åt höger. Det innebär när jag vrider 90 grader att den ska ligga två steg uppåt. där. Och z1 ligger tre steg uppåt längs den y-axeln. Då förstår jag att här får vi det nya talet tre steg efter den axeln åt det hållet. Och då kan vi dra den vektorn. Där hamnar den. Sen har vi z3 som vi ska rita in och den är z2 plus 1 minus 5i. Jag hade naturligtvis kunnat dra, göra den här. det här talet som en vektor med imaginärdelen 1 och så 5 steg neråt här och rita den vektorn och göra en vektoraddition. Men jag kan göra det lite enklare och snabbare genom att bara tänka att det här talet, till det ska det alltså adderas 1. I realled, x led. Och subtraheras fem i den imaginära delen, det vill säga i y led. Det vill säga jag går ett steg åt höger och fem steg neråt. En, två, tre, fyra, fem. Där hamnar det nya talet. Så där. Jag kan kontrollera det här också. Att vi verkligen har hamnat rätt på ett. Algebraiskt sett. Z3 blir ju alltså. Vi tittar på vad, vad Z2 har för koordinater. Det är minus 3 och 2. Så jag kan skriva Z2 som minus 3 plus 2i. Och så ska jag lägga till 1 minus 5i. Och vi ser att den reella delen blir minus 2. Och immersionärdelen blir. Minus tre i. Där har vi det och det stämmer bra med det vi ser här. Okej, okay. det var lite grann av hur man kan förenkla konstruktionen i det komplexa talplanet med de kunskaper vi nu har. Tack och hej!